Yeah. Min lilla älskling. Är vi lika? Nej, jag är inte lika söt som min lilla älskling. Liten. Gosse, imorgon är det fredag. Oj, mitt hår. Kaos. Jag älskar dig mest på jorden. Vakna Gud. Fjortis ska vi posa upp på en och lite duckface där. Skoja bara. Du älskar ju mig och jag älskar ju dig. Men han ligger här helt död. Gud, fat arms. Goodbye.